Niklas Wahlström. Vilken klass går du i då? NB17S. Mm. Det är sista åren. Jajamän. Nu har jag skärda kurs. Får du sitta i den här maskinen? Mm. Lyxmaskinen. Vad är det för maskin du sitter i? Det är en Ekolog 560E. Sen ett aggregat från Logmax. 5000. Hur går den då? Går bra. Går bra. Vill helst skörda. Mm. Känns som att det är roligt. Ja, det är det. Hur många är ni i klassen? Ja, är vi? 8? 7? Har ni bra gruppsammanhållning i klassen? Ja, då är typ halva klassen är från samma område som jag är från. Så vi är gamla vänner. Mm, känns skönt. Med tanke på att mitt intresse var ju bilmeck och bilar och så vidare, så gick jag ju fordonsmekaniker första året. Men jag ledsnade för att jag hade redan gjort det mest. Så kom en polare till mig och bara, men jag ska gå skogsbruk. Ja, okej, ja, skitsamma, jag testar. Sen fastnade jag, tyvärr. Ha ha ha.